på er allesammans. Jag är ganska hyper just nu. Jag vet inte vart jag ska ta vägen. Mina fingrar typ sticker. Jag är jätteglad. I den här videon så hade jag tänkt att göra min första Snapchat Q&A. Och jag har fått typ 20 frågor. Typ 20 frågor, jag vet inte. Alltså jag har fått rätt mycket i alla fall. Och det är ju jätteroligt. Jag trodde inte det, men alltså jag har väntat en stund nu. Och nu bara hej. Men i alla fall, jag lägger ut en musical.ly. Där jag har fått 3 frågor. Så att vi, nej, 4 frågor. I alla fall, så jag tänker börja med dem på Musical.ly. Bara för att jag tänkte, vissa på Musical.ly följer inte mig på Snapchat. Så vill ni missa, eller om ni inte vill missa såna här tillfällen, så kan ni jättegärna lägga till mig på Snapchat. I alla fall, så att den första heter Nelly och hon har skrivit: älskar dina videos, hur gammal är du, fotboll eller hockey? Och tack så jättemycket. Jag är 14 år, född 2002, och alltså fotboll eller hockey, det är svårt. Jag gillar att kolla på båda sporterna, men alltså jag skulle fan säga fotboll. Ja, jag skulle säga, för jag tycker själv att fotboll är roligast, för jag har aldrig spelat hockey så. Eller alltså jag har ju spelat det på skoj, men aldrig så här. Nej. Så att jag säger fotboll, men jag gillar att kolla på hockey mer, tror jag. Ridning eller fotboll? Fotboll. Ridning, ja, alltså nej. Jag gillar inte hästar. Kan du göra en ögonbrynsrutin? Och ja, det kan jag, men just nu så är inte jag nöjd med mina ögonbryn och jag är inte nöjd med hur jag gör dem. Så att det kommer jag göra när jag har hittat mina all time faves. Jag har hittat mina all time faves, men jag orkar inte köpa dem, så att ja. Ja, det är dyrt med Anastasia, men i alla fall. I alla fall. Nu sätter vi igång med Snapchat och jag är jättetaggad för att öppna era snaps. Det ska bli jätteroligt. Yay. Så att vi kan börja med den första. Ska vi se med ljud på. Åh, jag är lite nervös faktiskt. Men gud, jag får jättemycket ljud. Hej Moa. Ja, min fråga är om du har en YouTube-crush. Och så var vem? Såklart. Och så kommer jag ihåg att när du började med Musical.ly så typ hittade jag dig och så typ jag tyckte du var jättebra och nu bara har du gått lite kapp med. Nej men gud vad gullig. Jag följer henne på Musical.ly, tror jag. Jag tycker du är jättesöt. Alltså jag dör typ. Men i alla fall, om jag har en YouTube crush. Alltså nej, jag har inte det. Alltså jag skulle tycka det var lite fel. Jag har liksom pojkvän. Och han är min crush. Nej, han är inte min crush, han är min pojkvän. Men alltså, i alla fall, nej, jag tror inte jag har någon YouTube-crush. Jag har haft en YouTube-crush och det var Manfred, men det var ett tag sedan. jag hade till och med en fanpage åt honom. Det var typ det här året. Men alltså nej, jag har ingen YouTube-crush för tillfället. Hej Moa, jag undrar. Har du ett favoritgymme? Hur många gånger jag går på någon sport? Älskar du? Åh, söt! Jag hörde inte riktigt vad hon sa. Vänta lite. Jag hör inte riktigt vad hon säger. Jag tror hon säger om jag har någon favoritdjur och om jag har något djur. Men jag hörde inte riktigt, så förlåt om jag svarar på fel fråga nu. Men jag har ett djur och mitt favoritdjur är hund och jag har en hund. Om det var där att fråga. Förlåt om jag hörde fel. Och om jag går på någon sport, och nej, det gör jag inte. Och sen så är en som heter Sanna, det är min bästa kompis lilla syster. Hon har frågat: kan du försöka prata japanska, ryska och arabiska? Och jag kan göra en video där jag provar alltså att prata olika språk om ni vill det. Alltså så att typ Google översätt och sen säga vad jag heter typ på alla språk. Eller inte alla språk, men alltså vissa språk om ni vill. Då kan ni gilla den här videon, det var ett jättebra videoförslag. Nej, jag är inte haftbar. En som heter Elin har frågat: har du någonsin spelat eller lekt med en Ouija board? Och nej, det har jag inte. Jag vågar inte prova det. Jag tycker det skulle vara jätteläskigt. Jag är skiträdd för sånt. Men jag tror på spöken och det vet ni ju om ni har sett min storytime. Vad är ditt drömhus, har någon frågat. Mitt drömhus är i USA, men det är typ så här.
Det ska vara en stor tomt, en pool, jacuzzi, det ska vara övervåning, det ska vara vitt, det ska vara så här glansiga vita köksmöbler, alltså så här i köket, det ska vara så här, det ska eka lite i huset. Och det ska vara vitt och grått och så här mauve-rosa-aktigt i så här inredning. Alltså gud. Alice har skickat en video. Min bästa kompis. Vänta. Vad tycker du om mig, din lilla? Alltså, Alice är mitt lyckopiller. Jag älskar dig jättemycket. Du är min bästa kompis. Alltså, det finns typ ingen bättre än dig. Alltså, du är... Gud. Jag kommer börja gråta om jag pratar om det. Men jag skojar, men alltså, du är verkligen... underbar och jag har alltid roligt med dig och liksom vi hade ett väldigt fint samtal idag. Ja. Vad mer kan jag säga? Du är världens finaste, världens snällaste. Du bryr dig alltid, du sviker mig aldrig, du finns alltid där för mig, du är världens bästa vän. I love you so much. En i min klass har frågat, gillar du staden Numbani? Ja, ingen aning om vad det är, men tack Elias. Gillar du fotboll har en som heter Isabelle skrivit och alltså jag gillar typ att kolla fotboll och jag gillar att spela fotboll men aldrig seriöst, alltså jag suger på fotboll så. En som heter Ellen på min skola, hon har frågat kanske en, jaha det var en videoidé om jag kunde göra en storytime. En lite längre pratvideo som man behöver, som man bara behöver lyssna på och självklart kan jag göra det. Jag har ju några storytimes men jag vet inte riktigt vad jag ska berätta. Alltså... ja. Emilia har frågat en videofråga. Vi tycker det är jättesnyggt och bra på det du gör. Och vi undrar hur gammal är och om du kan göra turn off och turn on till killar. Tack detsamma, ni är jättefina. Jag vet inte om jag vill göra en så här turn off eller turn on på... vänta, vad var det? Jag glömde. Vi tycker det är jättesnyggt och... och vi undrar hur gammal är och om du kan göra turn off och turn on till killar. Okej, jag är 14 år som jag sagt och turn on och turn off det vill inte jag göra för att turn on är min pojkvän och turn off är alla andra liksom så att ja, jag vill inte sitta och säga massa grejer bara jag gillar det här med killar för jag har ju kille och jag gillar ju bara honom så ja. Jag har fått lite videoförslag att jag ska göra en massa challenge men jag vet inte vad jag vill göra för challenges och jag vill inte göra challenges själv. Så att ja, mina kompisar, om någon vill vara med, Alice vill säkert vara med på YouTube. Så hon och jag kanske kan göra någon challenge någon gång. Challenge? Ja, men bra Sverige. Och sen gör en cringe challenge. Men alltså, kan jag sluta prata så typ så här. Gör cringe challenge, alltså typ så här try not to cringe kanske han menar. Och det vore fan jävligt roligt för att jag är cringe. Jag är cringe. Alltså, men jag tycker det är bara roligt. Folk säger, du är cringe. Man bara, ja, men vad fan är inte du då, tänkte jag säga. Gud, vilken bra comeback. Vad bra du är på comebacks, Moa. Nej, men ja. Ja. Try not to laugh challenge vill folk att jag ska göra och yeah, I can do that. Alltså folk skickar i chatten, det är därför jag inte säger vem det är eller visar vem det är och så. Och sen, vad är ditt favoritskolämne? Mitt favoritskolämne är matte. Ang! Jag hatar matte så jävla mycket. Mitt favoritskolämne är nog typ idrott eller musik eller... vänta, idrott, musik och SO. De tre är mina favoriter, tror jag. Favorit-youtuber har Maja frågat. Och min favorit-youtuber just nu för tillfället är nog Bente. Jag älskar Bente och jag älskar hennes humor. Jag har exakt samma humor som henne. Jag skämtar om exakt samma saker som hon gör. Och jag tar aldrig illa upp om hon skulle typ skämta om sådana saker som hon skämtar om. För jag gör det själv. Och jag älskar Bente och hon är bäst i hela världen. Så att jag skulle säga Bente för tillfället. Sen har jag fått en till videofråga här. Om du kollar på Paradise Hotel, vem hejar du på? Jag kollar inte på Paradise Hotel i år faktiskt. Men jag kanske ska börja göra det lite sådär 10 veckor efter när jag ska. Men kanske,
Alltså jag vet inte. Får jag en puss? Nej, det får du verkligen inte. Jag kollar inte på Paradise Hotel för att jag typ, jag vet inte. Det är inget för mig, men jag kanske ska börja med det. Vad gillar du mest med din kille? Jag gillar mest med min kille att han är så omtänksam och att han bryr sig om mig dag som natt. Alltså, så fort det är något då, då pratar jag med honom. Jag tycker att det är typ det viktigaste, att man förstår varandra i ett förhållande. Och jag litar jättemycket på min pojkvän. Alltså, det finns ingen som jag litar på så mycket för tillfället som min pojkvän. Alltså, det är liksom... Jag har det jättebra med honom och jag är jätteglad att jag träffade honom. Hur gammal är du och hur gammal är du? Jag är 1,64 tror jag. Och jag är 14. Frågande. Ja. Gud vad dålig jag är på att komma ihåg. Det var faktiskt alla frågor som jag hade på Snapchat. Jag ska se om jag har fått någon mer videofråga. Eller jag ska se om jag har fått någon mer fråga på Musical.ly. Nej, men i alla fall, det var den här Snapchat Q&A:n. Och jag hoppas att ni har tyckt om den. Vill ni ha fler Snapchat Q&A så kan ni gilla den här videon. Och som jag sa i början, gilla för den här, jag minns inte vad det var nu, men gilla den här videon. Om jag har sagt, ja, ni vet i alla fall. Ha det så jättebra så länge, så hörs vi i nästa video. Glöm inte att jag älskar er. Hejdå!